start om 5 minuter. 5 minuter till start. Första 500, 1.24. Kör. Starten har gått i Oskar J. Anderssons och Rut J. Anderssons ponnylopp. Där framme nummer 1 Troja JSA och nummer 2 Carneol. Bakom de här två följer 3 Sol och 6 4 Emily Wee. Där bakom som 5 nummer 5 Aztec. Följd i sin tur av nummer 7 Algunens Atom, 1-8 Algunens Fanta. Där bakom även nummer 6 Hults Shamira. Men där framme med cirka 1300 meter kvar, nummer 1 Troja JSA som har en klar ledning. Större lucka ner till andra hästen som är 4 Emily Wee. Som ägnar sig åt en kortare galopp, nummer 4 Emily Wee, samtidigt som ett Troja JSA kommer upp i en klar ledning. ...1100 meter till mål, ett Troja JSA följde nu av nummer 3 Solos Extra och 5 Aztec, sedan följer 8 Algunens Fanta. Med som 5:e häst 7 Algunens Atom 1. Liten lucka ner till nummer 2 Carneol. Som har nummer 6 Hults Shamira på utsidan. Korta galopp igen för 4 Emily Wee. Nummer 1 Troja JSA är det som leder där framme. Har några längder ner till nummer 3 Solos Extra som är 2:a. Som 3:e följer nummer 5 Aztec. Följde bakom av 8 Algunens Fanta som är som 4:e. Invändigt 7 Algunens Atom 1. Galoppera gör 5 Aztec. Det är ett Troja JSA som leder nummer uppe för att passera 1000 meter och har ungefär dryga 600 meter hem. Diskvalificerad nummer 4 Emily Wee i Elisabeth Legelbåt. Ett Troja JSA travar 1000 meter på 2:12. Leder följd av nummer 8 Algunens Fanta som har arbetat sig upp som 2:a. Prova gör även nummer 3 Solos Extra liksom 7 Algunens Atom 1. Nummer 8 Algunens Fanta är det som har kopplat greppet där framme. Har några längre ner till nummer 1 Troja JSA. Längre ner finns 3 Solos Extra och nummer 7 Algunens Atom 1. Men det är det framme i en mycket, mycket klar ledning just nu. Nummer 8 Algunens Fanta. 8 Algunens Fanta leder. Uppe det bakom nummer 1 Troja JSA, nummer 7 Algunens Atom 1. Men det är 8 Algunens Fanta som har det hela under kontroll i nuläget med ungefär 150 meter kvar. 8 Algunens Fanta luckar ner till en trio där bakom som kämpar om andra platsen. För det ser ut att vara klart där framme för nummer 8 Algunens Fanta som har betryggande marginal ner till dem där bakom.
där vi hittar nummer 3 Solos Extra uppe som tvåa. Här kommer 8, Allgunnens Fanta. Fanta och Sofie Unger. 2 nummer 3 Sols Extra och 3 nummer 7 Allgunnens Atom 1. Ordningsföljden 8, 3 och 7. Allgunnens Fanta är uppförd av Christer Johansson, äger och tränare. Det gör Linnea Pros Vermé. Sofie Unger körde till segern. Segertiden 2:04:05. Hederstecke till segrande ponny. Ja, då ska vi se om vi får lite ljud i grejerna. Okej, vi kör på. Ljudet är bra inne i alla fall, Sofie, även om det är mindre bra ute. Så kör vi i alla fall. Grattis. Tack. Du, vad säger du om prestationen idag som ni gör ihop? Alltså, hon är jättefin verkligen. Vi har inte hunnit med någon banjobb i år, så det var lite en chansning. Vad trodde ni innan? Alltså, hon har känts jättefin hemma. Hon kändes fin i värmningen. Lite osäker i provstarten, men hon skärpte till sig till loppet. När kände du att det här var ert lopp då, med tanke på vilken fin slutrunda det blev? Ja, det var ju där när vi tog oss lite längre fram. Och sen flöt det på, fick hon jogga i mål. Jättefin. Härligt. Vilket härligt år ni kommer få ihop, tror du inte det? Jo. Vad siktar ni mot? Ponychampionatet. Det är det som gäller? Ja. Det här är en bra start i alla fall. Ja. Grattis. Tack. Till Sofie alltså. Och så är det ju Oskars ponylopp också, tillsammans med syran Rut. Vilket fint täcke också, det blir man ju smått avvis på. Ja, verkligen. Så där, det där skulle man ju faktiskt vilja vinna själv. Du, vi stod på galan här för några veckor sedan och ska prata lite grann om att du även har varit ponnykusk en gång i tiden. Det är härligt att se de här ekipagen. Ja, verkligen. Det är superkul. Jag kommer ihåg hur det var att köra de här och det var livet då. Och nu ska vi också kolla på segerdefileringen, så ska vi ta ett ord till också, Oskar, när vi ser Allgunnens Fanta segerdefilera tillsammans med Sofie. Ja, precis. Och vad viktigt att de fyller på där underifrån. Ja, verkligen. Det är ju framtiden i den här sporten. Det är inte så lätt att rekrytera någon som är 30-40 och börja köra lopp och träna hästar. Utan det är att få med dem från ung ålder. Och det är ju en riktigt rolig hobby för barn. Och man lär sig väldigt mycket av hästarna och de som är runt omkring i stallet. Så att det är en väldigt bra väg att gå både för arbetsliv och för privat eller personlig utveckling också. Härligt också att du är med och tillsammans med syran och stöttar upp det här. Du, kortis bara. 2 lopp idag, Oskar. Ses vi här igen på det här stället lite senare idag? Ja, det kan bli tufft. Magnifik cocktail, tråkigt utgångsläge. Och så händer det på Hill möter en väldigt bra häst. Vi ska göra vad vi kan för att utmana honom och se. Gör man det då? Det är Kogan vi pratar om. Ja, exakt. Får prova vad som går från start. Jag vet att Kogan är så snabb också. Så att kanske snabbare än Sir Henry. Men det får vi se lite grann senare. Man måste prova i alla fall. Härligt. Lycka till och tack för det här. Tack.